HVTV presenteras av Invid. Intersport. Nybergs bil. Och Jönköpings energi. Johan, assisterande sportchef i HV71. Det som Magne är inne på lite grann. Det är ett tufft läge utifrån målsättning och sådär som HV71 har. Vad är din bild av läget just nu? Ja, men först och främst så vill jag fylla i och jag håller ju med till 100% att vi ska ha höga målsättningar. Jag brukar säga det att ska du hoppa 2 meter i höjdhopp så kan du inte vara nöjd med 1,50. Det är ganska svårt att höja ribban efter det då. Så att vi ska ha höga målsättningar och det är jättebra. Sen är det naturligtvis så kan det bli en last i detta läget när vi inte når upp till dem. För steget blir ganska stort. Så vi som lag måste ju någonstans nu se en dag i taget, en match i taget och kanske inse att vi krigar inte med laget som ligger på första plats utan vi krigar med de lagen som ligger runt oss i tabellen och det är de vi ska skjuta ifrån så att säga och börja klättra så sakta men säkert så ska vi dit och precis som Magne är inne på, det är väldigt mycket hockey kvar och just nu så jobbas det väldigt, väldigt hårt för att hitta tillbaka, hitta inspirationen, hitta glädjen och hitta spelet. Talangen finns i laget. Ursäkta. Så att får vi till det så kommer vi starkt komma ur det här. Det är jag ganska övertygad om. Och sen är det någonstans också det handlar om att det är inte, det hänger inte på en person. Det finns inte en person som själv kan göra det. Även om som Lilly som kommer här sen så hade jag jättegärna vilja säga att nu kommer Lilly och fixar det här. Utan vi behöver allihopa. Vi behöver energi och alla behöver vara med och bidra för att det är som sagt en stor uppgift och det klarar inte någon ensam. Men Johan, ni har ju såklart funderat under spelets gång, under hösten och början på vintern här, varför vi är i den situationen som vi är. Kan du någonstans försöka förklara vad ni har kommit fram till där, varför HV71 är de här idag? Ja, men det är ju naturligtvis olika anledningar. Det ena är ju naturligtvis spelet. Vi har inte fullt ut lyckats med kanske vårt spelsätt att vara på. Men det som ligger till grunden bakom, det är det som sitter mellan öronen. Det sitter inte i ben och armar. Spelsystem, det skiljer inte så himla mycket mellan lagen. Om vi är 14 lag i ligan så kanske ytterligheterna, så kan du se det med blotta ögat. Men om du inte är en hockeyspecialist så är det väldigt svårt att se det mellan mittenlagen. Det skiljer så oerhört lite. Det är mer utförandet av spelsystemet som skiljer. Jag skulle kunna rita på bordet här en grej som vi faktiskt har ändrat på. Och bara för att göra det extremt tydligt. När motståndaren har pucken under kontroll i våran zon. Då har vi velat vara väldigt starka i det här området. Så vi har haft 5 stycken som har stått ganska tätt ihop. Vilket har betytt att det är väldigt mycket yta här ute för motståndarna att få ha pucken på och åka runt och passa och så vidare. Och jag tror att när man sitter på läktaren ska man ju tycka man var i hela friden. Nu kämpar vi inte, vi bara står där inne. Och då blir det lite mycket tid upptäckte vi i försvarszon och vi kände att det tog lite för mycket kraft för oss att låta dem hålla på och spela. Så vi har försökt att göra den här rutan lite större på slutet. Och det upplever spelarna som väldigt positivt. Vi får lite mindre tid i försvarszon. Och på det sättet så kan vi ta oss ur egen zon lite snabbare. Och vi kan åka och byta och så vidare. Små, små detaljer. Men det är sådana grejer som gör att killarna tror mer på det och känner mer trygghet i det. Såna här små detaljer kan göra väldigt mycket i spelet. Alltså. Det kan göra otroligt mycket och det här är ju bara en liten del och det är i försvarsdelen. Men det sparar kraft senare i matchen och så vidare så att du har när vi väl får chansen att vi har krafter så att vi inte har lagt all kraft på att försvara oss. Sen är det ju faktiskt så att försvarsmässigt så har vi faktiskt blivit bättre och bättre på slutet här. Det som jag tror att många som sitter och kollar på matcherna är frustrerade över att vi inte får till anfallsspelet. Jag tror att de som kollade på Malmö-matchen nu senast blir frustrerade i tredje perioden där vi ligger under med ett mål och tänker nu jäkla.
nu ska vi sätta press på dem. Och vi kom inte upp i banan tillräckligt för att skapa de där heta målchanserna. Men då ska vi veta att vi möter ett lag som absolut inte vill släppa till några chanser bakåt. De spelar väldigt enkelt, det är svårt att få fast dem i deras zon. Och det är väldigt mycket svårare när man har ett sargat självförtroende. Att försvara en sak, att åka och veva och slå och stå i vägen. Det kan man göra även om man har ett sargat självförtroende. Men att ta pucken från A till B och passera en spelare på vägen och vara kreativ, det är lite svårare faktiskt. Mm. För det du är inne på, det här med anfallsspel, försvarsspel, där har ju säsongen haft två ansikten egentligen. Vi hade en period där vi gjorde väldigt mycket mål framåt och sen har vi också släppt in näst mest mål i ligan bakåt. Så att det har ju varit två ansikten där, Johan. Ja, och det var vi ju jättenöjda med att vi gjorde jättemycket mål. Men vi var ju inte alls nöjda med att vi släppte in väldigt mycket mål. Och då blev det väldigt mycket fokus på det defensiva. Att vi måste ju stänga till där bak. För mål gör vi framåt och chanser skapar vi. Och när man då inte vinner matcherna och får poängen med sig, så blir det ju, det skapas ju något mer. Ja, nu måste vi verkligen se till att de inte gör mål på oss. Och så lägger man väldigt mycket fokus på det. Och då försvinner lite av det andra. Så man måste ju jobba med båda och naturligtvis. Men i grund och botten så handlar det om att vi måste gå samman nu. Och vi fick ett uppehåll här som kan vara väldigt bra för oss. Går vi samman och jobbar tillsammans och hittar inspirationen och glädjen trots att det är corona och trots tabelläge och så vidare, så finns det jättegoda chanser att vi kan vända det. Mm. Vi kommer tillbaka till det mentala. Mm. Det här med att med spelsystem som du är inne en hel del på, Johan, det är ju för den som inte har levt i hockeymiljö på elitnivå, tänker nog, men herregud, spelsystemet funkar inte. Byt spelsystem. Ja. Det har du ju säkert läst någon gång. Ja, det har jag definitivt gjort och jag förstår känslan. Jag kan väl också känna så ibland att nu skiter vi allt av taktik. Chippa ut pucken, dumpa in pucken, tackla någon, skjut ett skott, kasta in på mål och slå och veva. Och det kan funka. Det kan funka tillfälligt någon gång. Men i det långa loppet så är det inte hållbart. Och spelsystemet som jag var inne på, det skiljer så oerhört lite. Däremot så finns det ytterlighet i spelsystem som vi spelade en gång på 90-talet. Där man stod i mittzon och vickade lite mer på rumpan. Då fick jag som center, jag fick knappt inte åka över anfallsblå linje om inte vi hade pucken till 100%. Men det skulle aldrig fungera med det spelsystemet idag. Idag är lagen så skridskostarka, så aggressiva. Så att man måste hänga med i den svängen. Och vi märker i år att det har ändrats en hel del. Det har varit några år där man lägger lite små, nätta, fina passningar i försvarszon till varandra. Som på 90-talet Sune Bergman hade strypt mig om jag hade lagt in en puck framför eget mål till backen. Men idag har man jobbat så. Nu märker vi att de här små passningarna börjar försvinna. Det är lite mer raka, enkla passningar ut i mittzon för att ta sig ur egen zon så snabbt som möjligt. Så att ja, spelsystemen, det är en djup fråga och man kan gå långt, men det är inte bara till att byta. Det har vi testat en gång i HV71 och jag tror inte vi ska testa det fler gånger. Det var när vi hade Håkan Nygren så tränade vi på ett uppspel hela försäsongen, 2 timmar om dagen. Och så insåg vi att det här funkar ju inte. Och vi spelare gick in och sa till att det här går inte. Vi kom inte ur egen zon. Då bara skrotade vi hela spelsystemet. Så vi hade lagt 2 månaders träning och slit helt i onödan. Och började ett helt nytt uppspel. Och det tog tid innan vi hittade rätt väg då. Mm. Johan, du har ju... Ja. Igår överraskade ju Malmö Rögle genom att ställa upp i mittzon. De gick inte över blå som du beskrev, Johan. Nej. I första perioden. Ja. Sen hade Rögle lärt sig det, så då var de tvungna att återgå till sitt normala spelsystem. Ja. Johan, du har ju också spelarperspektivet efter en lång karriär. Nu hade du inte jättemycket motgång under din karriär, Johan, men... Jo då. Någon gång kanske. Ja. Om du sätter in i hur spelarna mår just nu och med tanke på hur läget är, vad är liksom viktigt för spelarna att jobba med och liksom för att det inte ska vara så tunga axlar, så att säga? Ja, men det är ju, alltså, egentligen är det inte så himla
svårt att sätta sig in i, precis som känslorna som du och jag och Agne har, eller vem som helst som sitter hemma i soffan. De har ju dem också. Och så gångar det med 100 ungefär. För att det är ju deras arbete och det är deras stolthet, och de är ju både arga, ledsna och skäms. Men som jag har sagt och som vi pratar om hela tiden, att en arg, rädd, ledsen spelare, det är jättebra. Vi måste ha de här känslorna, men vi har ingen glädje av det. Utan vi måste ju våga, vi måste framåt. Och det är just det de måste jobba med, och därför så måste kanske som spelare så måste man någonstans försöka hitta inspirationen och kraften och inte gå ner i källan varje gång det är grått och regnar ute eller vi inte tar maximala poäng i matchen. Vi har gjort det så många gånger nu så man klarar inte av det, för det blir för mycket upp och för mycket ner. Så de måste stänga ut det bruset och de måste fokusera på sin uppgift. Och sen är det är blåstället på. Det är bara hårt jobb som gäller. Och sen så hålla sig till de taktiska detaljerna som vi går igenom inför matcherna. Men framförallt så handlar det om att våga. För det spelar ingen roll om du är hockeyspelare eller om du jobbar i näringslivet eller vad det än är. När du går till jobbet och du är rädd och orolig, då förminskas chanserna till succé avsevärt. Så att det gäller att våga. HV71 berör ju enormt många, och vi har ju mycket fans och partners och medlemmar och sådär som följer HV med stort intresse, och det blir ju mycket skriverier i media och i sociala medier och så vidare, Agne, när det går tungt. Hur mår ni själva i det här läget? Nej, men jag är pressad också. Försöker jag ju inte att lägga mig i spelet då överhuvudtaget och vara jag försöker vara närmare sporten nu, men inte vara inne där och störa liksom. För kommer jag för nära, då kommer de ju undra vad jag gör där, så att säga. Men vi är pressade. Det är ju allvarligt för hela klubben och liksom det värsta skulle hända. Så att, nej, men det är tungt. Mm. Vad säger du, Johan? Nej, men jag kan ju bara instämma. Så det är klart att det är jättepressande, men samtidigt så gäller det samma förutsättningar för mig och Johan Hult och vårt ledarteam. En trött, rädd Johan Davidsson hjälper inte HV71 ett skit just nu, utan det gäller att samla kraft varje dag och komma hit med energi och försöka ge istället för att ta, för att det är därför vi är här.